Hallå. Alltså jag vill bara säga, my hair is not on fleek in Spanien. Nej, inte mitt heller. Alltså titta, jag brukar inte ta så långa flätor, men när det är så här blir, när det är så här varmt, då bara... när jag badar, så sen när jag torkar så bara... Men good jag morning. Jag vill ha kort hår. Men good morning everybody. Alltså vi skippade vloggdagen igår för det var så tråkigt. Det var så tråkigt. Vi bara nu går vi till stan så bara nu är vi här. Nu ska vi gå hem. Nu ska vi bada. Nu ska vi äta mat. Nu ska vi sova. Okej, det var typ det. Men idag så ska vi ska åka till en saltsjö. Där man kan typ sitta på vattnet. Eller man sjunker typ ner en sån här bit. Ja, så vi ska åka dit och sen ska vi bada i havet. Och det är typ det vi ska göra idag. För saltet gör typ att man så här, att man flyter som en kork. Ja. Så det klockan är 11:46. Man ska bara se hur ljuset är. Okej, det är ganska bra. Och några sekunder. Nej, det ska bli, kolla snart. 11:47. Och... 11:47. Förresten, vårt SAS, de strejkar ju, så det är inte säkert att jag kommer hem. Nej, jag ska inte åka hem med dig. Nej, vi ska inte åka hem så. Fast jag ska också åka hem med SAS, men det är ju typ om... det är om 2 veckor typ. Nej. Det kommer, vi ska på äventyr idag alltså. Vi ska på... Så häng med! Oss, så kommer vi liksom på en sån här sunburn. Precis liksom. Vid sträckbart. Ja. Jättevackert. Nu sitter vi i bilen. Kolla, it's beautiful outside. Vi har inte riktigt visat ut det. This is outside. Yes. Alla hus är typ exakt likadant. Ja. Antingen så ljusrosa, gula eller orange. Ja. Samma sak med blommor. Ja. Det finns, vi har typ hittat ett blått. Ett blått. Ja. Kolla, där har vi så här rosa blommor. Ja. Det är nice. Det kommer ni säkert inte hinna se, men jo, det gjorde ni. Skoja. Oj, det var jättemycket. Ja. Och det är ju ungefär typ... Jag vet inte. 30 grader ute. Ja. Eller 30 grader i bilen. 37 grader i bilen. Ja. Men... Vi är på väg till Saltsjön alltså. Ja, vi är på väg till Saltsjön nu. Så. Häng med. Kolla på den här halvklappen, det var inte en riktig adla utan det var en sån här. Åh, en papegoja. Men det var ingen riktig papegoja. Så. Det såg en kolibri idag. Ja, det här är en kolibri. Ja, vi klickar lite bild. Ja. Det där var. Visst är det en tjur? Den är typ så här liten. Och så är typ näbben lika lång som kroppen. Ja. Så med näbben är det typ så här stor kanske. Såhär. Svenska på hörnet. Vi såg istället för att svenska på hörnet. Alltså det är jättemycket svenskt där. Ja, det är svenska flaggor överallt. Ja. För svenska bilar bara. Mamma, spansk lekpark. Spansk lekpark. Ni ser den typ inte, men döda. Den var där. Vi lovar. Ja, men yes. Oh, häng med! I alla fall, nej. Hur är det nu? Ja, hej! Vi är vid vattnet. Vi har satt in oss flera. Ja. Det här ska typ ta hjälp. Och man sitter typ på vattnet. Ja. You sit on the water. Alltså, filmar du oss? Ja, you sit on the water. Det här är lera. Så man ska typ bli hel. Men sluta. Det är helande lera, ja. Det är helande. Liksom och det ska, vi har en hand på magen. Så man ska bli 5 år yngre. Så tydligen ska jag ska bli 6 år av det här. Ja, ma. Ja, det var det. Hejdå. Hejdå. Hej. Det svider. Det är liksom saltkristaller. Aj, det svider. Det svider. Det har gått sköljt av. Det var allt på is. Eller iskristaller, säger saltkristaller. Till
om mig. Jag brände mig. Ni vet de här metallsakerna på bältet. Jag brände mig. Aj, det är inte riktigt någonting. Vi ska till havet. Ja, vi ska, oh, jag bara, havet. Vi ska till havet. Vi ska till havet. Ja. Liksom, det var jättesaltigt. Ni såg ju Alice iskristall. Nej, saltkristall. Saltkristall, skojar jag bara. Saltkristall, arm. Alltså, ni såg ju vissa människor som flöt där ute. Man flöt verkligen så här bara. Man sjönk ner typ kanske en sån här bit med rumpan och man satt ner, men om man la sig ner så var det kanske typ så här tunt, tunt vattenlager. Ja. Typ så här över ens mage bara. Så, ja. Vi kunde tyvärr inte filma när vi... För alla var insmetade i lera och i vattnet. Ja, mamma... Gullbil! Jaha, den är guldig. Den var gul. Nej, jävlar. Men nu är vi i alla fall på väg till The Strand. Va? Nej, vi pratar ja. Med kameran då. Pratar med kameran, ja, hej hej. Men we're on the way and now we go. Ja, hejdå. Kolla, det är jättemycket vågor. Nu har ni mig säkert jättedåligt för det är så blåsigt. Ja, det blåser jättemycket, ursäkta oss. Men kolla. Oh my god. Hello. Hej! Vi har så mycket glömt att vlogga jättemycket. Now we're at the pool and we're gonna swim. And now you're also gonna swim. Nej, nej det ska inte. Nej, det kommer dö. Det är inte en vattentät kamera, okej? Okay. Nej, ni kommer dö då. Men now we're gonna swim. Och förlåt att jag glömt att vlogga, men vad vi gjorde på riktigt var att typ simma. Hon tappade bort sina glasögon. Alltså sina i vågorna, de var jättestora. Simglasögon. Under vattnet, ja. Ja. Sen jag börjar hämta min handduk så här så kan jag ta och så här hoppa lite på dig. Och sen så kan jag liksom torka av händerna så kan du sätta upp bilden. Eller så bara lägger man kameran där. Ja, filmar vi. Ja. Vad heter det? Ja, men ja, det var det. Nu ska vi i alla fall hoppa lite och bara vara snygga. För det är vi redan gjort. Jag vet. Hejdå. Jag såg inte det.